on there. Kom igen Kalle! Kom igen Kalle! Vänd honom! Ja! Där ja Kalle, bra! Kom igen Kalle! Nej. Ja, Kalle! Fortsätt så! Glöm inte att se den här igen, den har du! Kom igen nu, Kalle! Upp med armen, nu kör vi så här igen! Nu får du öka! Nej, Kalle, vet du vad dig? Mamma! Nej, det har jag! Bra, Kalle! Bra, Kalle! Gör kast! Kalle! Kalle, nu kör vi så här igen, okej? Nu kör vi inte kast! De kan inte få kilo. Eller hur? Jo. Nej. Nej, men nu säger snart fisk att nu tittar vi. Nu kör vi. Kom igen! Kom igen, Kalle! Kom igen, Kalle! Där, ja! Det där. Vad sa du? Kalle! Det är bra, Kalle! Kalle, fortsätt så. Kalle! Kalle, du greppar så snart. Han laddade på rumpan! Nej, han åkte över. Kalle! Koncentrera! Bra, bra, fortsätt! En gång till! Han hoppar bara in! Kalle, var stabil! Kalle, koncentrera dig! Stabil, bror! Stabil! Samma grejer, inte armen! Men, vad är ditt huvud? Bra, bra, bra! Så bakom nu! Så är jag! Mycket bra, Kalle! Där jag kallar bra, kom igen! Exakt så är jag Kalle, en gång till! Kom igen Kalle! Kalle! Hoppa inte bara in nu! Åh, kom igen! Ja, alltså hur var det där på sargen? Okej. Bra Kalle. What? Kalle, Kalle, samma sak igen. Kom igen, in med armen och så kör vi. Kom igen Kalle. Där ja. Han kan inte gärna döma vad sa inte det också. Vänd honom där Kalle, få jobba! Upp jag Kalle! Upp. Kalle, lägg upp på dem jag har! Han har ingen kontroll. Nej, det är mycket. Han rullar runt. Kalle, kom igen! Ställ dig inte bakom honom! Få han redan till dig Kalle, 100%, det är jättebra. Jag vill inte ta på det. Okej, Kalle. Fram med benet nu. Kalle. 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 Hallå. Du måste knyta bältet. Då är det lugnt. Okej. Ja, kom igen nu. Ja, kom igen nu, Kalle. Nu kör vi. Kom igen, Kalle. Ställ dig fram på honom och kasta. Kom igen, Kalle. Ja! Där, ja! Det var tufft idag. Det var tufft idag. Det var tufft idag. Kom igen Kalle. Samma grej nu. Max. Thank you.
Kom igen nu, Kalle!
Kom igen, Kalle! Kom igen, Kalle!